EU håller på att införa nätcensur. Och då måste vi naturligtvis fråga oss, vilka blir censorerna som ska censurera internet? Trusted flaggers, det är ett begrepp som införs med EUs nya Digital Services Act. Det kan kanske närmast översättas med betrodda rapportörer. Trusted flaggers, de ska ha en gräddfil till sociala media och sociala medias abuseavdelningar. Detta för att kunna rekommendera vad som ska plockas bort. Och under behandlingen i EU-apparaten så har man även föreslagit att trusted flaggers inte bara ska kunna rekommendera vad som ska plockas bort, utan även att det innehåll som de vill ha bort ska tas bort automatiskt och utan vidare granskning. Nätcensur, med andra ord. Det finns även förslag på att använda uppladdningsfilter för att sådant material som har plockats bort från nätet en gång inte ska kunna laddas upp igen. Och det innebär i så fall att allt du skriver, länkar till eller laddar upp på sociala media först måste granskas av maskiner och deras algoritmer så att du inte publicerar något olämpligt. Vilket i så fall inte bara är nätcensur, utan rent av förhandscensur. Vilka ska då dessa trusted flaggers vara, de som ska censurera internet? Ja, The Digital Services Act beskriver dem som företrädare för kollektiva intressen. Det kan till exempel vara myndigheter, institutioner eller organisationer. Och det här med myndigheter, ja, det innebär ju i så fall att man faktiskt ger våra myndigheter rätt att censurera internet. Vilket är mycket anmärkningsvärt. Vill vi verkligen det? Och det där med organisationer, det är också intressant. För organisationer, de har oftast ett syfte, en mening med föreningen. Och oftast är de rena särintressen. Så det är inte svårt att föreställa sig glädjen hos alla de organisationer och intressegrupper som nu ges makt över innehållet på internet. Som nu kan se till att inget olämpligt publiceras och att den information som cirkulerar överensstämmer med respektive kollektiva intresses agenda. Så att det blir rätt.